Och shit. Nej, de är pro och sim, tror jag. Ja, det är jämnt där. Åh, oh, nej! Shit, de turskott. Ja, oh, okej. Okay. Jag tror de skulle ge ett fuskmål det första de gjorde. Huh! Oh. Läskig start vi haft. Åh, oh, shit. Åh, oh, nej. Åh, han blir självmål! Åh, oh, var... jävlar, jag sprängde honom. Ja, det är bra. Huh! Åh, oh, nej, låt han inte få... Oh, fan. Jävlar. Oh shit, den kan åka in i mål. Shit. Åk in i mål. Ha? Ha? Nej. Yes! Jag satte den. Kolla för den här, den var sexig. Han... Han bara, jag flyger. Fan, det är hyfsad start redan. Jo. No. Oh shit. Det var inga veteran i alla fall. Nej. Det är gött. Kolla nästa match när det bara så här. För men det är säkert enda matchen som vi kommer få köra så här lätt. Och sen resten bara, vet du om, vet du om. Oh shit! Och vi har chans igen, vi har chans igen! Nils! Ja, jag har ingen turbo. Tryck inte! Åh nej! Åh nej. Nej, okej, okay. Jobba hem. Ja, de kan inte skjuta in den. Nej, vet inte jag nu bara att det är backflips. Jävlar, vad gör, håller han på med? Nej, det känns inte tryggt. De har läge, Nils. Nej. Åh, de failade. De failade. Hup! Fuck you, ni ska inte ge mål. Det kommer gå in. Nej. Va? Jag sköt in den i mål, så studsade den på hans bil. Det är inte okej. Okay. Oh shit. Okej, okay, jag har den. Kom tillbaka. Yes, han missar den också. Let's fucking go! Okej, den är högt nu, var beredd. Ja, jag sköt den bakåt. Vad fan? Kom igen! Oh, yes! Yes! 2-0! Yay! Hur fan? Får man se min grind nu? Fan också. Får man se min grind nu eller? Jag åkte på sidan i 2 sekunder typ. Kanske lite längre också. Kanske, jag måste confirma 100%. Fuck! Sådär, så tänker lead, Sakulov. Jäklar. Jag har den inte. Jag har den, det är lugnt. 100%! Okej. Okay. Åh, jag fick den över honom. Oh, han tog min turbo, fan. Åh! Oh! Yes. Nej! Han räddade den på mållinjen! Ja, oh, fan. Den fan, alltså. Nej, nej, åh oh, shit. Okay, det är lugnt, jag som jag trodde. Det är bra ute. Det är bra. Jag har full koll. Åh, 100% boost. Ska göra. Yes! Ja, det är bra. Hallå, din mammas favo, läget. Välkommen till streamen. Oh. Och det här kommer gå bra. Yes, det går bra. Åh oh, nej, det här är illa, Nils. Det här är illa, Nils. Nej! Nej! Nej, åh! Oh. Åh, oh, han knuffar mig. Ja, det är på mig. Åh, nej. Åh, oh, fan. Shit. Vad hände där? Kolla här, den låg precis på mållinjen och allting. Åh, oh, shit. Jag försökte rädda den, men jag låg så långt bak så jag kunde inte göra något. Let's go. Nu jäkla. Fuskskott i början, åh, oh, shit. Ja, det gick ju bra. Det gick åt skogen. Jag har den. Nej, nej, Nils, jag hade den och du förstör. Yes. Oh, shit. Nej, oh, nej. Men de tar igen allt. Oh. De jävlarna. Kolla på det här. Vi måste skärpa oss nu. Det är MLG. Ranked competitive tryhard gånger 100. Vi glömmer att de har fått 2 mål. Det är MLG nu. Yep. Vi måste fokusera. Vinna varje match. Yes. Oh. Kom den jäveln. Nej. Klart han var tvungen att vara där. Nej, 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 nej. Nej! Shit. Det är lugnt, det är lugnt. Men vad fan, han kastar iväg mig. Han är galen. Shit. Jag har den, tror jag. Ja,
Gå in för helvete! Nej. Yes! Nej! Eller det gick över. Klart han gjorde det. Kom igen, skit. Åh nej, åh nej. Det är en minut kvar, vi får fan skärpa oss. Åh, fan. Yes, kom igen nu. Kom igen Nils, Nils! Nej. Nej. Nej, fan fritt. Yes! Åh! Oh! Yes. Vilket sexigt mål alltså. Nice shot, du skriver shot. Kolla vad arg han vart. Han var fan också. De satte den. No problem också. Kom igen. Åh nej, får skål i början. Skriv nice shot nu. Åh, vet du vad hittar man? Där, nice shot. De kommer ju svära sen. Shit. Han var fuck it, jag var no problem. Han bara, jag var inte nice shot i där. Fusk skott. Oh shit. Åh, jag missade den. Det var nej. Inte bra. Hit! Fuck you! Var det du som knuffade mig eller vad fan hände? Jag tror det. Nej, jag missade den. Åh, nej! Det var skitnära! Fuck. Nej. Det är lugnt Nils, det är lugnt. Bara vi håller den här ledningen. Om vi kan hålla den så kan vi vinna. Det är bra. Precis. Yes. Men han har hans glassbil. Jag knuffar bort den, det är lugnt. Nej, det är inte lugnt. Det är inte lugnt. Ah! Nej! Åh, in med det. Få in den! Åh, in! Yes! Yes! Fan, vi klassar ju ut de här. Total jävla utklassning. Och jag fick någon award playmaker eller någonting. De här har inget att komma med. Total jävla utklassning. Ja, de har inte fått 3 mål nu. Eller hur? Som att de kommer göra det på 10 sekunder. Nej. Okej, jag vart fan rädd där först. Och kom ner. Och vi vann! Winner! Winner! We are the champions.